Så jag typ bara... Så. Har du smink med dig? Ska du smink? Nej, jag glömde sminket. Eller jag har. Har inte din mascara? Nej, jag glömde den. Vafan. Alltså, var det bra? Ja, jag får bara filma nu. Men du måste vara snabbare, okej? Okay. Men, tänk på att det kommer mörkt regn nu. Vänta. Jag kommer fan drömma madrömmar om dig. Hon kommer komma in här då. Och så kommer hon faktiskt komma in så här. Bara ställa här. Och så bara.